Om du hoppade. Nej. Alltså all min energi är borta. Jag har inte heller någon energi. Jag vill dö typ. Slarvig käkade nu, så jag räknar med att han kommer carry. Nej. Han är ju matkomma typ. Nej. Jag måste äta mer. Jag är hungrig. Han dog sätter mig. Den här är Smakar ut mitten.